gör att den och huvudvingen jobbar tillsammans och ger väldigt bra landningsprestanda. Men man kan samtidigt flyga fort med den. Kraftiga landstället är dimensionerat för nästan 5 meter per sekund i sjunkhastighet vid sättning. Det kan snarast liknas vid kontrollerat haveri. Och för att få stopp på den här raketen som kan nästan gå lika fort som ljudet, eller dubbelt så fort som ljudet, är att den är försedd med dragkraftsreversering. Den kan alltså vända jetstrålen, och det är det enda enmotoriga flygplanet som har den förmågan. Och även om det var vinter och halt ute så var det smidigt att få stopp. Och nu har Stellan tagit ner hastigheten och ska visa i en lågfartspassage och se om man kör vingtippningar idag. Att ingen annan gör så här, det beror på att de inte kan.